Oj, oj, oj. Nu kör vi från fiskmåsarnas stad. Ja, det gör vi. Ja, det gör vi. I politik säger Cliff, som är antiselenit, det är Cliff High. Ja. I politiken så är det ingenting som händer av en slump. Nej. För händer det någonting så kan du slå dig banne med, vad säger man? Så kan du slå vad om att det var planerat så. Ja. Och det här är ett Franklin D. Roosevelt citat. Ja. Det vart bättre på engelska, men nu skulle jag ju översätta. Ja. Det vart inte så bra. Och det hade varit bra. Ja. Kennedy plus Trump. Ja, det är ju det senaste nyaste. Ja. Ja, Veckans stora nyhet. Och det var väl som sagt också planerat. det tror jag. Det tror jag Sen på. länge. Ja. För Kennedy, han säger det att det demokratiska partiet, det är inte vad det har varit. De har ju alltid varit demokrater, de här Kennedy-familjen. Världskända sådana. Ja. Men nu för tiden så är de inte mycket att ha, säger han. De är partiet för krig och censur, korruption, big pharma, big tech och så vidare och så vidare. Ja, representerar demokratins raka motsats. Ja. Och det är ju inte alla som är så glada. Hans familj är inte så där jätteglad på honom. Många av dem tycker att han... här skulle du inte ha gjort. Du skulle inte ha lämnat demokratin. Men det är ju det han inte gör. Han lämnar ju inte demokratin. Nej. Nej. Och svensk media, förstår du. Ska akta sig, säger de här på Omni. Trump ska akta sig för att samarbeta med en sån här konspirationsteoretiker. Ja, en sån. Ja, många tycker att han är lite galen också. Nej. Jo, absolut. Men gode tid. Ja, det tycker de i amerikansk media också. Okej. Ja. Så, de kan vi inte ha att göra med. Och vad är det mer nu då? Jo, till och med tåga på allt i länder så tycker han att han ska stoppa chemtrails. Nämen. Fast han är ju inte först ut med det i USA, men Nej. då är han ju i gott sällskap då. Ja, och de är ju en konspiration. Fast Just det, fast det är blir därför de skillnad. lagstiftar mot dem. Ja. Jag tycker vet vad vi gör. Vi lyssnar lite på den här konspirationsteoretikern själv och ser vad han har att säga. Ja. Look, the CIA is a sock puppet for the military industrial complex. Its function is to provide a steady pipeline of forever wars for Raytheon and General Dynamics and Northrop Grumman and Boeing and Lockheed. That's who it's working for. It's not working for the American public. My uncle understood that in 1961 when he came into power. 4 months in, during the Bay of Pigs, when he realized he'd been lied to by his agency and by the military brass. He said publicly he took blame for it, but privately he said to his aides, I want to take the CIA and shatter it into 1,000 pieces and scatter it to the winds. But also, the Fed is a captive agency by the banking industry. Jamie Dimon and Larry Fink run the Fed. It's not working for you and me. It's working to flood the canyons of Wall Street with money. That's much more concerning to me than the agency. The agencies have too much power because they're owned by the industry. The agency didn't have too much power when it was working for the American public. But they don't do that. The health agencies are not working for public health. They're working to keep us sick because the group that controls them, the pharmaceutical industry, profits from chronic disease. Now, $4.3 trillion a year we're spending on chronic disease, and nobody's even doing research on it at NIH. So that's a big problem. The pharmaceutical industry, the oil industry, the coal industry, the chemical industry, which I've seen firsthand throughout my career. You know, each of their agencies are captured. They become sock puppets for the industry they're supposed to regulate. All of these agencies are controlled by an industry, and I think that is the biggest threat to American democracy. Beyond that, it's a microwave relay system that can manipulate. Wi-Fi radiation opens up your blood-brain barrier. And so all these toxins that are in your body can now go into your brain. Every time I bring up a f***ing subject, you know all about it. Yeah, of course. What is it? You know, I'm not going to get into it. The point is that they took male frogs, gave them atrazine. God f***ing damn it. I'm getting pissed now. But beyond that, 5 years, we're going to see 415,000 low-orbit satellites. Bill Gates says his 65,000 satellites alone will be able to look at every square inch of the planet 24 hours a day.
They're putting in 5G to harvest our data and control our behavior. Digital currency that will allow them to punish us from a distance and cut off our food supply. Vaccine passports. In 5 years, we're going to see 415,000 low-orbit satellites. Bill Gates says his 65... You know what I'm doing? I'm making steak and chicken for the dogs. I don't normally do this. But ever since that guy wrote the article about me saying I ate a dog, it hasn't been the same. Now I got to work my way back into their good grace. This was my dinner. I'm giving them my food. This is the height of irresponsible journalism. I mean, I don't care what it does for me, but look at these guys. These guys don't believe in anything they hear on the news. Yeah, Daddy would never do something like that. He was a goat. Oh, St. Francis loved the animals. I love you guys. I would never eat a dog. It was fake news. It was fake news. St. Francis with a wolf of Gubia. This is one of their favorite books. It really calms them down. Lite humoristiskt är det. Ja. Han lägger ut på Twitter, eller X, att 5 stater, Texas, Utah, Kansas, Mississippi och Louisiana, de stämmer Pfizer för att veta och ha dolt att kvaxet orsakar diverse hjärtproblem, diverse graviditetsproblem och död. Det är 10% av United States. Och nu vänder tidvattnet, säger han. Det är bra. Det hoppas vi. Ja, jag hoppas det gör det här också. Ja. Ja, han ska väl ha som sitt uppdrag att göra USA friskare. Han ska väl ta över nu från ta hand om det här. Och slänga ut den där Rachel Levine. Och man kan ju vara duktig fast man ser ut som ett miffo, men den är ju inte varken duktig. Nej, eller... jag vet inte att jag sett att han gjort något bra, men jag vet ju inte allt här. Nej, man vet inte allt, men det räcker det lilla. Ja, det finns ju ett syskonpar som heter vad de heter, Means efter dem, Kelly och Casey Means. Hon är läkare och han har jobbat som lobbyist för en massa olika företag. Och hon är faktiskt de väldigt duktiga bägge två. Men Robert Kennedy då, han har ju haft henne som sorts rådgivare. Och sen har han kommit fram till att Trump också haft henne som rådgivare. Intressant, så de kommer nog att samarbeta en hel del för att göra USA friskare. Lyssna på en liten snutt. Michelle Obama is now supporting sugar water, Fuzzy. literally. She She's is now endorsing a promoting sugar water. for kids. Because it's a better than soda option. It's still high in sugar. Why is she doing that? Because she wants to make money. So she's like a flack for some sugar company. Oh, no. She partnered with a private equity company that specializes in junk food influencer partnerships. Actually? Oh, yeah. They're a private equity company that works on the Rocks energy drink and just specializes in partnerships where high-level influencers partner to promote junk food. And she is the chief spokesperson and co-founder of Plezzy, which is a sugar water for kids. It has less sugar than soda, 'Cause so it's they can addictive. advertise that it's better than juice or It's sugar water. Kids should be drinking water. It's a safer cigarette. I know. What if Michelle Obama said that? What if Michelle Obama endorsed Stop water bottles? drinking sugar water. Kids shouldn't be drinking sugar. The fact that the USDA and Michelle Obama can't say that. Michelle Obama was right in the first year talking about food, but she was directly bought off. She was directly influenced by the food companies. Och Tulsi heter hon, inte Tulsi. Tulsi, det låter som en katt. Tulsi Gabbard har också hoppat in och ska vara med i Trump-gänget där, tycker hon. Och det tycker visst Robert Kennedy också. Han tycker att hon är en Wonder Woman. Jaha. Det tycker jag var att ta i. Men han är ju konspirationsteoretiker, så vad vet han? Ja, och sen så, det här var lite konstigt i veckan. Trump var på den här Arlington-kyrkogården för att hedra de där 13 amerikanska soldaterna som dog under Afghanistans tillbakadragande. Då när Joe Biden inte skickar något plan. Just precis. Och det här är väldigt konstigt för att det här ska vara presidenten som gör. Alltså Ja, men då är det väl alldeles rätt då. Ja, väldigt konstigt är det i varje fall. Eller också är det inte det. Och sen har han börjat posta lite grann på X också, Trump.
gå ut och skaffa en konspirationsteoristvän. Du kommer att behöva en som ska förklara för dig vad det är som håller på att hända. Ja, Det ligger nog lite i det. Ja, säger Trump Jr. Ja, men jag tycker synd om alla de här människorna som liksom inte har brytt sig i och överhuvudtaget sätta sig in i någonting. Jag menar, det var jag för inte alls länge sedan. 5-6 år sedan, jag hade ingen aning om någonting. Det är ganska länge sedan. Ja, men det finns ju de som står där som jag stod då, nu. Ja, han har tydligen gått all in det här med QAnon, förstår du, Trump. Och han håller på att posta en massa såna här citat, Q-citat. Och det blir ju, media går ju i taket på det här förstås. Det tycker jag är fruktansvärt. Ja. De där hemska QAnonnarna. Och det här är också lite lustigt. Det är en massa folk som har frågat Grok, alltså Elon Musks AI, vem det är som är CIS, alltså Commander in Chief. Och då får de hela tiden en massa bilder på Trump. Alltså jag skulle vilja ha Grok. Ja. Eller Grok. Grok heter Grok. Ja. Det är lite konstigt. Någon som frågar också vem som är president. Då får de också en bild på Trump. Så jag förstår ju varför kongressens demokrater tycker att Grok ska censureras. Ja. Så det vart en förklaring på det. Ja, fast det är ju lite roligt. De sätter lampan verkligen på hur vi har levt. För så det här är ju inte nytt. Vi har ju varit censurerade i omgångar överallt. Ja, från en konspirationsteori till en annan. Ja. NASA, det är en konspiration alltihopa, tror jag. Ja, NASA är ett riktigt skitställe. Den här tjejen, Donna Hare, jag tror inte man uttalar riktigt så, men det var roligast så. En för detta NASA-anställd som har berättat lite grejer, men hon fick inte komma till kongressen och vittna. Nej. Hon ville, men det hände aldrig. Nej. Jag vet inte. Hon hade gått in i ett fotolabb som var NASA-labb tvärs över korridoren. Hon hade hemliga tillstånd som inte gick så högt, men hon kom ändå in på begränsade områden. Och hon kände någon som satt i karantän ihop med Apollo-astronauterna, och han berättade att de hade sett skit på månen. Hade de inte bajspåsar med sig. Eller också hade de Howard Wolowitz toa. Har du sett det avsnittet? Förlåt. Nej, men de hade sett någonting på månen när de landade, säger den där karln då. Och de har ju varit uppmanade att hålla det tyst då. Och sen så var det då Dr. Ken Johnson som arbetar med Apollo-uppdragen, som hävdar att NASA vet att astronauter upptäckte forntida främmande städer och resten av otroligt avancerade maskiner på månen. Och vissa av dessa tekniker kan manipulera gravitationen. Sen fick han sparken av NASA. Men han fick leva, ja. Ja, sen har vi en tidigare NASA-astronaut som ska få prata lite. There is abundant evidence that we are being contacted, that civilizations have been visiting us for a very long time, that their appearance is bizarre from any kind of traditional materialistic Western point of view, that these visitors use the technologies of consciousness. They use toroids, they use co-rotating magnetic disks for their propulsion systems. That seems to be a common denominator of the UFO phenomenon, and how they can work, manipulate time and space locally so that they can have their own anti-gravity propulsion and their own field of energy that's isolated, gravitational field, electrogravitational field that's different. Det är spännande. Det här är Sergeant Carl Wolf, en före detta US Air Force-sergeant som hävdar att han har sett NASA-foton av en utomjordisk bas på månens bortre sida, alltså den sidan vi aldrig ser. Ja. Han är död. Ja, han fick inte leva. Nej, han dödades efter att en släpvagn träffade hans cykel. Jag antar att han satt på cykeln. Ja, det utgår jag ifrån. Men han är alltså en fototekniker, så att han har väl tillgång till bilderna där då. Det är bedrövligt. Och sen har vi en NASA-specialist, Bob Ochler. Och han talar om varför besluten togs att hålla UFO och NHI dolt för allmänheten. Nu har jag redan glömt vad NHI Ja, stod för. det var ju det här med kommunikation med utomjordingar. Just det, extern kommunikation.
Och anledningen är att det är teknik som gör fossilbränsleindustrin föråldrad. Ja, det är det Richard Gere brukar prata om. Ja. Ja. Ja, sen har vi Kevin Knut. 13 Knut dansas julen nu. Ja. Också tidigare NASA-forskare. Han säger att UFO-piloter kan leva under jordens hav i hemliga baser. Ja, det har vi ju sett. Vi har ju haft filmer med på våra avsnitt. Där UFO:na kommer upp ur vattnet. Och 2018 delade han UFO-bevis som han hade samlat in under sin karriär. Och alla doldes av regeringar runt om i världen. Det finns en liten länk där. Det står bit.ly.477mpkv. Ni kan knacka in den i vilken webbläsare som helst, så kommer ni till hans sida, så kan ni läsa hur mycket som helst. Och sen har vi en filmskapare som heter James Fox. Han skulle träffa Buzz Aldrin, tror jag. Han hade pratat med Aldrins syrra som hade sagt att någonting följde dem till månen. Det är någon som hängde på. Kompis. Ja. Han skulle få en intervju och berätta sin historia, men han drog sig ur i sista sekund, han Aldrin. Av rädsla för att bli stämplad som en ufo-nöt. Ja, han var rädd om sitt liv. Ja, han ville leva ett tag till, tror jag också. Annars kommer det med släpkärran igen. Ja, och sen har vi den sista bilden i den här sviten. Alltihopa det här om UFO fram till det här. Det finns i en Twitter-tråd som du har lagt en länk till på Telegram. Och det här är någonting som kallas för Moon Trip. De tvingade NASA-astronauten Edgar Mitchell att tro på UFOn och utomjordlingar. Det var en konstig rubrik. Jag har nog inte läst den här ordentligt. Ta den du. Ja, han accepterar att det finns utomjordingar efter att han varit på månen. Och han anklagar den amerikanska regeringen för att dölja sanningen om kontakten med utomjordingar. Ja. Och så vidare och så vidare. Jag vill gärna stanna och läsa den själva här. Det var intressant. Han fick honom alltså att börja gå tillbaka till gamla texter. Ja. För att få veta sanningen. Sumeriska indiska texter. Ja. För att få veta sanningen om vad som hade hänt här i världen. Vi måste göra Vimana-avsnittet. Ja, det måste vi göra. Sen har vi Fast Walkers. Ja, det var en YouTube-film som jag tittade på häromdagen. Och jag tyckte den var superintressant. Länk på Telegram. Ja, det finns redan. Sen har vi det här. Det är ju jättekonstigt. Ingen som vet ett dugg vad det där är för någonting. Nej, det får bli kring där i Europa. Ja. Belgien, Frankrike och allt vad det var. Ja. Det kanske var en sån här. Det kan det ha varit. Man vet inte. Nej. Vi ska lyssna på bara några små ord av en ganska lång intervju. It costs $2 billion once you've designed it to manufacture it. Most of that money goes through the back door into the aerospace engineering that deals with like Lockheed Skunk Works and Northrop Grumman or Raytheon, where they're making, big surprise here to the public, I'd say 80% of the UFOs people see are ours. They're ours, not extraterrestrial. Now, there are ones that are interstellar, but I say that many, many people are deceived when they see one and they think because it's moving in a weird way that it's got to be an extraterrestrial vehicle, when in reality it came out of the Lockheed Skunk Works, or my uncle worked for Northrop Grumman designing the lunar module, put the first man on the moon, Neil Armstrong. And people don't realize. Now, when you deal with members of Congress or people at the White House, they're so distracted by a million different pressing issues. This stuff just goes right under their radar. Titta dit. Ingenting här. Ingenting där. Och där var det någonting Bill Gates. Ja, han gillar myggor. Fyfer i havet. Då kommer man ens på tanken att man ska odla myggor. Men han är ju filantrop. Ja, just det. Jag tänkte inte på det. Jodå, han ska ju genmanipulera och släppa. Ska han ha? Han har, ja, jag sa fel. Ja, komma här och komma. Och släpper ut lite här och där. Maui har han tydligen släppt ut en massa. Ja. Florida vet vi att han också försökte släppa ut. Sen vet inte vi vad som är sant och vad som skulle ha blivit, vad man har fått gjort som man ville. Nej, det vet vi inte. Det vet vi inte. Nej. Men tanken var definitivt så här. Absolut. The EPA recently approved an experimental use permit to Oxitec, a biotech company funded by the Bill and Melinda Gates Foundation. In an effort to fight malaria, Oxitec will soon release millions of genetically modified mosquitoes in various U.S. states. According to the NIH website,
programs are being developed to allow human immunization via mosquito bite. It was Science magazine that coined the phrase flying syringes. Men vilken tanke! Ja, Flygande vaccin. ja. Wow! Vilken idé. Vilken pärla han är, Bill. Ja, här släppte de ut tydligen 2023 i Baltimore en massa myggor och det står att de är deadly, men det vet vi ju inte om de är eller inte. Men att de ens kommer på tanken att släppa ut dem är för mig en... Ja, fast det stod 2008 på det där patentet och då tänker jag med lite flyt så har de som har hand om att sett det och stoppat det. Så att det här är bara vad de hade tänkt. Men efter att han var i Brasilien, Billan, då är det 400% i denguefeber. Wow! Någon får berätta för honom, får ändra på receptet. Ja, det får han göra. Men så har vi Fauci då, den här gain of function-mannen. Alltså, jag tror ju inte att det är han som gör det själv. Tror du inte det? Nej, jag tror faktiskt inte. Jag tror inte han är tillräckligt smart. Men han har fått någonting som heter West Nile virus i varje fall. Han har precis tillfrisknat från det. Men vilken tur! Ja. Ja! Ja du, vilka jävla dumheter. Ja, och så kommer det senaste nu. Det heter EEE, den senaste sjukdomen som har kommit. Trippel E. Oxford, Massachusetts, and 3 neighboring towns have a reason for concern as mosquitoes carrying a potentially deadly virus called Eastern Equine Encephalitis, or Triple E, infected a resident who is now fighting for his life. We don't want to see another human case of Triple E this year. The rare but dangerous disease can cause swelling in the brain. There's no treatment and anyone can get infected. The death rate is as high as 30%. Even if you do survive, usually there are long-term significant health impacts, neurological impacts. Oxford has been declared a critical risk for Triple E, prompting health department officials to recommend a 6 p.m. curfew for outdoor activities, including club sports. These are recommendations. They're not hard and stop requirements. We are definitely nervous about it. Sarah Fournier is also worried her children's sports seasons, football and cheer, could be jeopardized. But they're taking precautions by wearing mosquito repellent and long sleeve tops. We can't stop life. They need to get out there. They need to play. This is their time to be social with their friends and be a part of a team. Now, Triple E symptoms usually begin between 4 to 10 days after being bitten by an infected mosquito. According to the CDC, now some of those symptoms can include fever, headache, and seizures. Nora? This is such an interesting story. Tiffany Chan, thank you so much for bringing it to us. Ingenting är nytt under solen då? Nej, absolut inte, får man lov att säga. Första episoden på den här tv-serien Inspector Lewis. 2007 pratar vi. Ja, det gör vi. Vi tittar på det. There's an imprint on this pad, sir. Looks like adrenochrome. Adrenochrome? Does that mean something? Yeah. It's a drug. A very special drug from a very special place. Where? Well, to harvest adrenochrome, you have to go to hell itself. What? You got to murder for it. Do you know what adrenochrome is, Tina? No. Somebody's written that word on this pad. Look, you can see the imprint. You got that pad from your flat. Adrenochrome, it's a drug, Tina. And Platt and his crew, they thought drugs could work wonders for them. Couldn't get enough of them. And how they wanted to try adrenochrome, Tina. But try it in its purest form. Which, myth has it, gives the highest of highs. But the thing about it is, in its purest form, adrenochrome comes from the human adrenal gland. When you remove that, the donor dies. Ja du, de är inte snabba de där amerikanerna. Va? Nej,
Nu har CDC kommit på det att nej, men det var nog inte så. Vi har nog inte kunnat isolera det där med C-sjukan. Nej. Nej. Och det har vi väl hört länge att det är en datamodell. Ja, 1 miljon gånger ungefär. Men så hur den är så har de kommit med ett nytt VAX här nu. Nämen. Ja, det har de gjort. För de nya varianterna. Fast det visar sig att den här varianten, den var ju för den förra varianten, eller hur 17 det var nu. Ja. Vilken datamodell då? Ja, jag vet inte riktigt. Men det är bra att de har kommit något nytt nu. Eftersom det nu kommer mycket, mycket mer sån här C-sjuka. Är det för att skolan börjar då? Ja, de säger så att det är så i varje fall. Men den här är det synd om, så är det. Ja, hon tog ju bara 2, eller var det 3 sprutor? 3 har hon bara tagit. Ja. Och nu fick hon sån där lång covid. Hon hade ju behövt 7 alltså. Ja, men det är inte för sent än. Du kan gå och ta några till så blir du nog frisk från din lång covid. Ja. Japp. En stackars liten dansk tjej här. Hon försvarar sig med hjälp av pepparspray. För att slippa bli våldtagen. Ja. Det är väl en självklar rättighet. Ja, det tycker jag. Jag tycker vi alla borde kunna använda det. Ja. Men då vart hon åtalad. Ja, men det är klart hon skulle vilja låta honom våldta henne. Ja, det är klart hon skulle. Det är nästan lika begåvat som det här. Att Israel och Hamas har kommit överens om en 3 dagar lång humanitär paus i Gaza. Detta för att kunna genomföra poliovaccineringar, uppger Världshälsoorganisationen. Tanken är att vaccineringen ska inledas på söndag. Samtidigt så fortsätter Israels militära operation på norra Västbanken. Och nu så riktas räderna mot flera platser samtidigt. Ja, men gud vad snällt av dem. Först så ska vi vaccinera dem, sen skjuter vi ihjäl dem. Sen skjuter vi dem, absolut. Vem tjänar pengar på vaccinet då? Ja, du. Och vem tjänar pengar på vapnen som används? Ja, det är väl någon filantrop. Ja, kanske? det är det säkerligen. Nej, för ena dagen så dödar de ett 20-tal. Och nästa dag så dödar de drygt 30. Men det gäller att vaccinera dem i förväg. Så man kan använda deras organ. Aj, dig. Du menar allvar? Ja, det är lite ironiska, ja. Israel, who'd ordered them in advance. On Friday, Ukrainian authorities arrested a dozen people, most of them Israelis, for taking part in the scheme. The network, which mostly sought kidneys, paid as much as $10,000 per body part. The organs were then sold for over $200,000. Ukraine's Interior Ministry says most of the organ donors were impoverished young women. This is not the first time that reports have surfaced implicating Israelis in organ trafficking. Last year, a Swedish journalist published an article claiming that Israeli soldiers killed young Palestinians for their organs. Men vad fan sa hon? En svensk journalist som har skrivit? Ja, en artikel. Den artikeln har jag missat. Jag med. Jag vet inte när det är ifrån, men jag tror att den kan ha blivit... Kan den ha blivit censurerad? Kan den ha blivit, ja. Det skulle de väl aldrig. Ja. Är det någon som vet var den finns så vill vi gärna läsa den. Tyskland påskyndar utvisningar. Scholz har blivit grinig. Ja, han har fått nog helt enkelt. Det är för mycket knivattacker. Jaha, hur kan det bli så tokigt? Jag förstår inte. Europa är ju som Europa är just nu. Åh, fy fan. Hur blir det med maten i England, tro? Ja, jag vet inte det. Det blir nog inte så bra. Nej. Piece of hypocrisy to point out with regards to this, and specifically King Charles, I have to get used to saying King Charles now, who has just given his royal assent to new laws in the UK that okay the idea of gene-edited foods being unlabeled and undifferentiable from normal foods. He has just given his royal assent to that, despite the fact that King Charles not only was the person who literally launched the Great Reset. When the World Economic Forum had their launch party, it was King Charles who did that launch and was the first speaker. The time to act is now.
who announced the Great Reset to the world. But King Charles goes around the world jet-setting, of course, flying his private jets with all of his attendants. He has something like 120 staff who look after everything, including setting the bath temperature to just the right way and putting the bath plug in just the right position, cooking several different eggs for him every morning so he can find one with just the right consistency, traveling around with his own personal toilet seat, all of course the stupid royal nonsense. But also, he travels around with not only his personal chefs, but his personal food supply, which is organic food only, because he will not touch the very stuff that he's trying to foist on the rest of us. But don't worry, guys, as part of One Health and as part of the UNEP, quadripartite, whatever they're going to thrust down your throat, they're going to say that this is in the name of protecting Mother Earth from those horrible, horrible farms that are producing all this horrible greenhouse gas emission. You guys are eating meat. Oh, you're eating all these horrible, you're contributing to the end of nature. What you need is this bioengineered, lab-produced gunk from these corporations that have monopolized that industry. That's what's good for you. Just don't look to us to be eating it. No, that's for you guys, the plebs out there. Anyone who is not disgusted, truly disgusted by the hypocrisy of this agenda, truly isn't paying attention to it. It has nothing to do with saving the planet. Fan ta mig kräks. Men jag skulle gå ner i vikt. Ja, det är så säkert. Jo då, Keir Starmer. Han är ju så älskad i England. Premiärministern. Ja, alla tycker jättemycket om honom. Och nu kommer de att tycka ännu mer om honom. För att han går all in för att Englands, USAs eller UK, United Kingdoms befolkning ska äta insekter. The government knows quite a bit about eating bugs. Turns out it's very, very unhealthy. I pulled these right out of the National Library of Medicine 2017 study funded by the government. Said that the chitin in bugs, the exoskeletons, will provoke human innate immunity to generate a deluge of inflammatory cytokines which injure organs and in persistent situations lead to death, multiple sclerosis, systemic lupus and cancer. Sign me up, right? Nu kommer de senaste politiska nyheterna från England. Ja, det är från UK. Ja, UK. Det här är det viktigaste vi har. Ja. Politics UK. Katten börjar bli gammal. Ja, Larry. Ja. Han har ju bott där på 10 Downing Street och du vet de hade jätteproblem med möss där. De hade för mycket möss där. Så det är han som jobbar där. Ja. Han har alltså jobbat där sedan 2007. Han var ju född 2007. Januari till och med. Ja, till och med januari. Så han är snart 18 år. Ja, han får ta körkort. Jajamensan. Och nu planerar de hur ska de göra när han blir för gammal för sitt jobb. Ja. Och jag kan tänka så här, en katt som är 18 år, det är rätt fantastiskt. Det är bra. Men han har nog inte ätit de där jävla kulorna. Nej, han har ätit möss. Han har ätit riktig mat. Ja. Och apropå riktig mat och hundar och katter. Pira har föreläsning igen 8 september och jag rekommenderar den här alltså. Vi lägger länk här nere, vi har länk på Telegram. Det var så jätteintressant, hon hade mycket bra att informera om. Så det kan jag tipsa er om. Men du, den här kvinnan då? Ja, tillbaka till de politiska nyheterna. Ja. Katie Hobson är ju liksom komiker, ståuppare. Ja. Men hon säger nu att hon har varit på den här festivalen, på Notting Hill-festivalen. Ja. Och så ska hon tala om lite hur det har varit där. Något säger mig att jag hade inte velat vara där. From Notting Hill Carnival, nearly lost my voice from so much shouting, and it's been a brilliant few days. Honestly, you've never seen the capital like it. We got to piss where we wanted, we got to dance on top of bus stops, we got to rub our vaginas up on strangers and policemen, and they did nothing about it. And then there was just like 340 mostly peaceful arrests, and also 8 mostly peaceful stabbings. 4 people are still in intensive care and one's in a coma. She was a mum with a kid that tried to stop a fight. But, you know, let us party on because it is a glorious representation of London at its best because diversity is absolutely our strength. Ja, vad ska man säga? Hade jag satt på mig en sån här bikini då hade min man sagt skilsmässa i hjärtat. Jag säger så här, jag tror inte hon var där. Nej, det tror inte jag heller. Vilket organ har du? Jag har det internationella atomenergiorganet. Nej, det var IAEA har du. Ja, de har varit och kollat i en kurs där. De tycker inte det är så jättebra att Ukraina håller på och bombar på kärnkraftsanläggningar. De har ju varit i Zapronitska tidigare och då tyckte inte det var bra där heller. De är aldrig nöjda. Nej, det är de inte. För de tycker faktiskt att i slutändan kan låta väldigt sunt förnuft. Helt enkelt
attackerar inte ett kärnkraftverk. Så de är lite halvoroliga nu att det här ska bli värre. Han ser lite bekymrad ut tycker jag. Ja, vi ska inte skratta åt för det här är faktiskt allvarligt. Ja, det är idioti. Det är så idiotiskt så det går inte att... Ja. Men påven så han går ett steg längre. Ja, han fördömer Zelenskyjs tillslag mot Ukrainas största kyrka. Ja, men jag är benägen håller med att hålla om det med också. honom. Jag håller med ibland. Jag tror dock att jag skulle vilja se den där gubben röra på sig, prata. Ja. Jag undrar om han finns. Ja, det vet vi inte. Nej, alltså Ukraina tror jag är den största jävla skithögen som finns just för ögonblicket. Det verkar så. Ja, och sen har vi ju Biden, de är skithög till. Om han finns eller inte, det vet vi inte. Men det var i alla fall ett inlägg på hans ex-konto där som säger att Donald Trump sätter sig själv främst. Och Amerika sist. Ja okej. Och Kamala Harris slåss för folket. Ja, självklart. Och så ska vi ta och tänka efter nu. Hur var det nu? Trump har ju varit president 4 år. Han tog inte ens ut lön under den tiden. Nej, och det var väl väldigt mycket nedgång på invandringen, den illegala. Ja. Och sen folk har hade vi väl jobb och så. Och sen har vi den här Biden-regimen som vi väl kan kalla den, vem den är som bestämmer. Hur har han gjort när han har suttit vid makten? Men Joe Biden har väl inte tagit ut någon lön, han har väl bara tagit mutor i miljardsvängen. Okej då. Då så. Ja. Då är det lugnt. Ja. Men Fel av mig. den där Biden. Den där Biden då. Är det samma gubbe verkligen? Inte en aning. Det hoppas jag får veta någon gång. Det var någon som sa att Biden hade kommit in i samma sovrum som Big Mike och Obama en gång där 2009. Och efter det var han inte så lik. Och det ser man ju nästan. Så frågan är om det är Biden vi någonsin har sett. Det vet vi inte. Inte en aning. Men så är det nu så har de fått covid i varje fall. Igen? Ja, de här på DNC, Demokratiska konventet. Ja, men de är väl vaccinerade allihop? Ja, jag trodde ju det. Men de kanske inte har tagit tillräckligt mycket. De kanske inte har tagit den sista som har kommit nu. Inte nyaste boosten? Nej. Det var ju dumt. Och sen förstår inte jag vad det är jag inte ser och inte hör. Wolfgang Hansson här nu. Han tycker i varje fall att Kamala, hon är ju väldigt kraftfull och vältalig. Bussen åker hit och bussen åker Ja, ut. ungefär. Och hon har väldigt stor retorisk förmåga. Jaha, okej. DNC. Förlåt, jag suckar. Ja, DNC. Ja, var det ju. Ja. Och över 200 gånger så nämnde de och kritiserade Trump. Ja, men det är väl bra. Det är väl kreativt. De nämnde i princip inte en enda gång tror jag det var. De nämnde illegala invandringen. De nämnde inte inflationen. Nej, men alltså det är väl lättare att slå på någon än att berätta vad man vill göra själv. Ja, eller vad man har gjort. Ja, men Wolfgang är ju inte ensam om att tycka att hon är ett geni i varje fall. Här har vi en kvinna som tycker så. Inte bara Magda alltså? Nej, inte bara Magda. Tell me, how do you feel about Kamala Harris coming to town? Exuberant, just elated that this community is going to have a first-hand contact with this incredible person who is I'm going to cry. I'm so happy that a woman may be in charge, and a very capable woman with integrity. Spain is a country in Europe. It exists next to another country called Russia. Russia is a bigger country. Russia is a powerful country. Russia decided to invade a smaller country called Ukraine. So basically that's wrong. They didn't know what they were talking about. We know we're different from the presidential. We're very discreet, reptilian, cold-blooded. These are the races we have to win. Others are winning the whole country. 10. Ja, vad säger man? Ja, vad sa hon? Ja, vad sa hon? Jag tror det är så här. Att New Orleans
Där har hon satt upp en staty för att hedra henne. Så tror jag att det är. Hon har fått staka sig. Ja, det har hon fått. Du, 126 nationer har möte för att diskutera hur de ska skippa US-dollar. Det ser man. Tror vad det blir. Och sen så skippar Ford elbilar. Jaha. Ja, de tror inte på dem längre. De tror inte på dem? De fokuserar på hybridbilar. Jaha, de tycker inte att det är ekonomiskt försvarbart och det är ingen som vill ha de där elbilarna och så vidare och så vidare. Nej. Och tacka 17 för det. Nej men gud, läkarna säger att folk blir sjuka av elbilar. Många drabbade av samma åkomma. Ja. Ja du. Ja. Yrsel, huvudvärk, illamående. Ja. Det var en ny anfallsvinkel jag inte hade tänkt på tidigare. Ja, det håller jag med om. Men så kan det nog vara kanske. Ja. Här får vi ju inte prata om förintelsen. Nej. I USA ska man inte få prata om 9/11. Man får inte ifrågasätta det heller, tycker de judiska lobbyorganisationerna. Det här är ju från april i år. Ja. Frågan är ju hur det gick med det där egentligen. Frågan är ju inte alls det. Frågan är ju egentligen varför. Ja, det kan vi få svar på här. Week before, one of the great rabbis in Israel, Hasidic rabbi, he came with some people, some of his disciples in the car, and they were coming towards the evening. He didn't want to lose the time of mincha, the prayer of the afternoon. He said, please, can you stop right here? I want to daven, I want to pray mincha here. They prayed mincha with minyan in front of everybody passing in Manhattan. Where? Right there, near the World Center. After he finished the davening, the prayer, he said, say bye-bye to those buildings because you are not going to see them no more. Say bye-bye to those buildings because you are not going to see them no more. It's common knowledge Israeli Mossad and the CIA are behind the 9/11 terror attacks. Francesco Cossiga, president of Italy. Ja, knäböj innan huset är borta. Ja. Huker gubbar. Gubbar och kärringar huker i bänkarna flylladrarna upp. Ja. Men så är det. USA, de har gjort ett stort misstag. Jaha. Ja, de råkade ge 239 miljoner till talibanerna. Nej, vad tokigt. Det kan bli, men det man tryckte på fel knapp, vet du. Ja. Fick de tillbaka dem då, tro? Det betvivlar jag. Det betvivlar jag också. Ja, Oprah. Apropå det med DNC. Mm. Hon har ju varit där och varit talare. Jajamän, det var så synd om henne. Hon visste ju vad dåligt man kunde må. Ja, det kan vara. Ja, oj mig, vad eländigt det var. Hon är inte sig lik om man tittar på den här bilden. Och så tittar man på nästa. Ja. Ser man, oj. Nu är det glad ut där, måste jag säga. Ja, det kan man väl få, men det är ju inte Oprah Winfrey. Nej. Och där ser hon är så slät och fin. På nästa bild där är jätteslät och fin. Det finns några speciella ansiktsmasker man kan klippa på sig så man blir alldeles jätteslät och fin. Det är som någon plastlager. Det måste vara hälsosamt. Hon är mycket för det med hälsa. Ja. Och hon är väldigt mycket för att vara snäll mot dem som råkar ut för otäckheter också. Men vilket är hon filantrop, många? Ja, absolut. Det var ju lite skit med hon och den här, vad fan han heter, Johnson. Men, The Rock. The Rock, ja. De gjorde i varje fall så att de gav ju faktiskt 10 miljoner dollar själva efter mycket kritik då till de här som råkade ut på Hawaii där då. Ja. Men 10 miljoner var väl inte så mycket då. I år har hon faktiskt donerat 150 miljoner till Harris-kampanjen. Snacka om att spola ner i toaletten. Det märks ju vilka hon tycker är viktiga då. Medmänniskorna eller Harris. Ja, vi får lyssna på en annan som också har lite åsikter om vad som är viktigt. She and my father didn't aspire to be wealthy. In fact, they were suspicious of folks who took more than they needed. Alltså, jag shoppar inte kläder för 25 000 om året. Och det hade hon för en byxdress. Ja. Men det var ett viktigt tillfälle. Var det? Ja, de var ju på DNC där. Var det viktigt? Ja, eller de kanske tyckte det.
Ja, det här har vi lärare i Kalifornien som sätter plåster på ungarna. Ja, som ska sköta sig. Plåster med lite olika effekt. Så de lugnar sig, så de blir sömniga. Ja, så de inte blir så hungriga. Och så tappar aptiten. Ett sånt skulle vi behöva. Ja. Nej, det är ju bedrövligt. Ja, vi får lyssna på vad jag säger. Men sen får vi lyssna på en människa som... Ja, hon är nog färdig omplåstrad. Ja. She give you any stickers, any patches? Yeah. And where would she put them? These might look like your regular good job stickers, but they're not. It's a sticker that suppresses a kid's appetite, shifts their moods, and makes them feel sleepy. Parents are accusing a teacher at Options for Learning at South Almonte for giving their children mood-calming stickers without the parents' consent. Dex, I don't even know what the teacher was thinking when she did that. Maybe it was easier for them to control all the kids, to have them... Apparently, the teachers would take off the stickers before the kids got picked up. But one of the parents got there unannounced and saw the sticker on their child's arm. And we've seen a lot of behavioral issues, sleeping patterns, eating patterns different. So we've seen that the children are having like withdrawal. What makes it even more dangerous is the teacher wouldn't have known if these kids had any allergic reaction or skin sensitivities that the sticker may trigger, making it an even bigger health concern. Now the parents have pulled out all their kids in school, believing that it wasn't just one teacher involved. I'm Cody, pronouns em, ers, or zem, zers, or really any neo-pronouns that aren't ze, her, hers. I am a white transmasculine femme non-binary, temporarily mostly able-bodied, neurodivergent, obsessive-compulsive, chronically ill, culturally Jewish, Unitarian Universalist, non-monogamous, demi-low romantic, gray demi-bisexual, survivor of acute and complex trauma, millennial, and cat parent in mental health recovery. Ja, i Italien hade de golfbollshagel. Här hade vi bara tärningshagel. Ja, ungefär. Ja. Nej, men jag såg inte... Ja, en enda blixt såg jag. Och det var väl den som slog ner i ditt äppelträd. Typ. Men i övrigt så låg de ju på horisontallinjen liksom. Det var inga som gick ner i backen som man såg. Utan de gick horisontellt uppe bland molnen. Och det är ju ljud hela tiden, så det är så konstigt. Mycket märkligt är det. Ja. Det är ett udda åskoväder. Man kan undra. Ja, man kan verkligen undra. Star Wars comes to mind. Kommer du ihåg när våra gubbar fyllde 60? Då hade vi köpt biljetter och var upp till Stockholm med hotellrum och allt vad det var. För vi skulle gå på Mamma Mia. Ja! Abbas... Ja. Och det skulle bli så roligt och vi skulle ha så bra. Och så hamnar vi vid ett bord. Vi såg ingenting. Vi såg inte ett jävla något. Och om man skulle se något så fick man nackspärr. Ja, nej, jag var så förbannad så jag satte mig på bordet till sist. Så jävla dåligt. Och det är ju nu man inser. De hade ju inga pengar, de här stackars Abba. De var ju tvungna att trycka in 15 bord extra. Okej. Ja. Nu rasar de mot Donald Trump. Okej. Ja, han har deras musik. Ja, tänk om det hade varit Kamala då? Det får man ju fråga dem, men jag tror det skulle gå bra. För att de är ju bästisar med Obama, alla de här som också har sagt att Trump ska inte använda deras musik. Jag tänker Celine Dion och Bruce Springsteen, Rihanna och Neil Young och de här. Så jag kan väl tänka att tyvärr så har väl Abba fallit rätt rejält för mig. Och jag tänker så här, när får man använda en låt då? Jag vet inte. Hela upphovsmannens livstid och 70 år efter döden på den är det bundet. Så då får man inte använda det som man vill. Vi lär inte hinna med. Nej. Och då tänker jag så här, tror du Björn och Benny satt där i den där stugan på den där ön och gjorde sina låtar? Det är väl klart att de gjorde, har de sagt det så är det väl så. Ja, för man får ju känslan att det kan ju ha varit AI då med alla de här avatarerna som är i London och de, ja. Du vet. Och så ska han samarbeta med YouTube och Universal Music i ett nytt AI-projekt. Vad har han att bidra med där?
Ja, det vet jag inte. Nej, men vet du vad han säger själv? Nej. Jag tror, säger han, ju mer jag förstår, desto bättre rustad kommer jag vara för att förespråka för och hjälpa till att skydda rättigheterna för mina medmänskliga skapare. Det blir väl lite stum där. Ja, har han haft AI-medskapare tidigare? Ja, kan man undra. Det kan man undra. Kristersson då, han är ute och porrar lite med Kinberg Batra. Ja, han håller henne om ryggen, säger Anders Lindberg, säger det. Ja, även Anders Lindberg kan jag ju få hålla med ibland. Jag håller med den som säger något vettigt. Ja, men även en blindhöna hittar ju ett korn ibland. Absolut. Du, chips är förbjudna. Nej då. Och så säljs de ändå. Och nu tänker jag så här, fan vad bra, de börjar titta på innehållet. Nej. De använder ordet parmesan i titeln. Och parmesan får man inte skriva om man inte har tillstånd. Och de har inte tillstånd att använda det. Så Laholms kommun har gått på dem om det. Herregud, detaljer, petitesser. Här har vi mer. Kött kan öka risken för diabetes. Det här har de ju tjatat om hur länge som helst. När de har haft chansen, så säger de det. Och det här är från Dagens Medicin. De säger att de ska minska köttmängden till 350 gram i veckan. En liten köttbulle om dagen då i princip. Ja, fast jag tycker vi håller oss till Kaskadtidningen då. Jaha. Ja, de säger faktiskt 350 gram om dagen. Den tidningen kallar det för propellern, för det var bara 4 blad i. Ja, så frågan är ju vem har förstått något? Ja, men även Nyheter 24 säger 350 gram om dagen. Så de är överens. Det här. Men jag tycker det är roligt att de kallar processat kött som skinka, salami och bacon ska vi äta så lite som möjligt. Processat kött har de väl aldrig svartmålat förut? Den känns ny. Tycker du? Ja, jag tycker det. Den brukar ju få liksom passera. Ja. Men det här tycker jag är mest fascinerande av allt. I den här typen av studier går det inte att slå fast att kött... Nej, jag blir så full i skallen så jag kan inte läsa. I den här typen av studier går det inte att slå fast att det är köttkonsumtionen som gör det ökade risken, menar Helenius. Du, vi går in på glass ett tag. Ja. Det här är inte glass. Det finns faktiskt ingenting i innehållet som påminner om glass, förutom sockret som man har i 3 olika former. Det här är en riktig glass. En riktig glass är enligt Svenska Akademins ordbok en maträtt bestående av en frusen blandning av huvudsakligen grädde och äggulor med tillsats av socker, ofta även av vanilj och fruktsaft. För att bevisa att det här är något som inte någon borde köpa gjorde jag ett experiment. Jag sköljer den äkta glassen och fejkglassen med ljummet vatten, så ser ni vad som händer. Den äkta glassen smälter snabbt medan fejkglassen nästan blir som en mozzarella. Eftersom glass inte är en skyddad märkning så är det fritt fram för vinstsugna producenter som GB Glass att stoppa i vad som helst för att göra det så billigt som möjligt. Ni ser ingredienslistan här. Första ingrediensen är vatten, sen kommer 3 olika sockerarter. Därefter billigt kokosfett och ärtprotein och sen stabiliseringsmedel för att få korthuset att hålla ihop eftersom man vill få in så mycket luft som möjligt. Sist emulgeringsmedel för att skräpet ska kunna blanda sig. Att sen komma och säga att man har gjort om receptet för att göra det mer klimatvänligt tycker jag är galet osmakligt. Väljer du det här för att det är ett billigare alternativ skulle jag säga att du blir grundlurad. Du betalar för vatten och luft och en massa kemikalier. Det här är inte glass. Det borde förbjudas eller säljas någon annanstans där barnfamiljer inte kan komma åt det. Spara och tagga några vänner om du blir lika upprörd som jag. Skärpning GB Glass. Det här är inte glass. Det är baksidan av Liseberg. Foodora-bilen med knarklangaren i kommer i full sprut. Civilpolisen prejar han och så hoppar han ur och så springer han. Martin Stensö pratade om det här för något år sedan. Han hade fan inte fel alltså. Det här är helt jävla otroligt. Ja. Bra reklam för Foodora. Ja, absolut. Sen läste vi det här, ringa narkotikabrott förstörde mitt liv. Vad ska jag göra? Jag blev tagen med 0,41 gram cannabis under pandemin 2020. Domen kom 2021. 3000 i böter och en prick i belastningsregistret. Och det är just den där pricken som har totalt sabbat livet. Innan pricken fick jag nästan hälften av alla jobb jag sökte. Och då har jag lång arbetslivserfarenhet sedan tidigare.
Efter pricken har jag inte fått ett enda jobb. Och då undrar jag, varför sökte du så mycket jobb före pricken? Jag tyckte väl kanske hon ville ha omväxling. Ja, så kan det ju vara. Nej, men det låter lite konstigt måste jag Och säga. prickens fel kan det väl inte vara? Om Nej. jag gör medvetet en olaglig handling. Ja. Ja. Här har vi fler medvetna olagliga handlingar. Och de kommer ifrån IVO skulle jag vilja påstå. Ja. Det är svårt att stänga kriminellas HVB-hem. HVB, de har vi där igen. Ja. Ja, det är hem för vård och boende för unga som inte mår så bra. I princip. Och de ska ju alltså ha starka, stabila stöd i livet. Ja. Så men då tar vi väl ett kriminellt gäng som tar hand om dem. Släktbaserad brottslighet som håller på med de här hemmen. Och det är svårt att stänga dem. Vad är det för svårt? Varför är det svårt? IVO, ni har ett jobb och det är att se till att göra det bra. Ja. Och det är dåligt gjort det här. Så. Det är systemhotande, säger han. Nej, Sen så tittar jag på Isabella och hon såg att en fabrik som gör medicin kommer att brinna ner. Och så ser hon en annan sån fabrik i Spanien eller Frankrike eller någonstans nära deras gränser som också kommer att brinna ner. Och vi har ju lite fabriker här i Karlskoga som gör både det ena och det sjunde. Vi får se. Kanske kommer att brinna. Spännande. Burning. Ja, Jens håller på med sitt han. Ja. Nu är det Bolagsverket. Lämna in blankt är tydligen helt okej. Den här balansräkningen registreras utan anmärkning. Och då svarar Bolagsverket så här. Vi gör en sökning efter ordet balansräkning. Samt att minst ett unikt element tillhörande balansräkningen ska finnas. Uppfylls båda kriterierna anser vi att en balansräkning finns. Då står det en nolla och balansräkning. Det är klart. Fick så färdigt. Varför är man så noga med sånt här själv? Jag vet inte. Ja, och så är det en revisor då som har släppt igenom en årsredovisning som inte är korrekt. Och då säger den revisorn. Dessvärre har programmet för digital avskrift av årsredovisning och revisionsberättelsen inte slutfört en korrekt avskrift av årsredovisningen. Nej, säger du. Och det är ju sorgligt att det är just den digitala avskriften som offentliggjorts. Och vad ska revisorn göra? Intyga att det överensstämmer med originalen typ va? Ja, jag vet inte. Jag är ingen men jag läste där, innantill så jag berättar för dig hur det ska vara. Det var en retorisk fråga. Mm. Stoppa in en ny snus du. En annan auktoriserad revisor han sågar Bolagsverket eftersom Jens hade talat om en massa brister för dem då. Det är ett mycket märkligt system för digital inlämning hos Bolagsverket. Någon annans fel alltså. Och en tredje revisor förklarar varför det finns fel i årsredovisningen hos Bolagsverket. Ja, sen har ingen, inte heller jag, kollat att den digitala avskriften var korrekt. Men vad jobbar de med då? De är auktoriserade revisorer. Jaha. Och det tar de bra betalt för. Okej. Men de gör inte jobbet. Nej. Det är helt tydligt det. Och det behöver de inte heller för våran stat tycker att det är okej. Ja. Svensk senap hotad. Kavli mister tillstånd i fabrik. Jaha, var det de som skulle släppa ut lite saker? Ja, det var lite ammoniak i väggarna där. Nej, det finns ammoniak i anläggningen. Skulle det bli en olycka skulle det skapa allvarliga problem för omgivningen. Och då får de inte okej. Och det tycker jag väl är helt okej. Jag menar, vi såg ju Degerfors järnverk ställde till det. Ja. Och vi har fortfarande inte hört något hur det går. Nej. Och de som bor runt omkring har väl inte fått någon varning heller. Det tror jag inte heller. Nej. Ja, så är det. Kärnkraft? Ja, nu ska vi bygga så det. Sverige och USA inleder ett nytt kärnkraftssamarbete. Skulle vi inte avveckla? Jo, vi skulle ju avveckla, men nu har de tydligen kommit på andra tankar här igen i varje fall. Jaha. Ja, men jag tycker ju att det är bra. För vi behöver nog det där för att vi ska kunna tända lampan på vintrarna. Ja, det jag bara tycker att det verkar vara lite hipp som... Ja, det är lite fram och tillbaka och hit och dit. Och sen ska de ju då samarbeta med den här Jennifer Granholm. Men jag håller med dig. Men det är ingen ordning. Nej. Ingen ordning på allting. Och vi måste ju dra in på köttet för det får vi diabetes av. Men... Inte i Uddevalla. Inte i Uddevalla. För där ska de servera mer kött och husmanskost. Ja, det låter ju jättebra. Fast det är ju stick i stäv med allt
Framförallt fläskkött på skolorna i Uddevalla. Då funderar jag på vad det kan bero på. Ja, men det beror på att svenska svin skapar problem. Det säger de på nyheterna, så du. Ja. Ja, så det är sant. Ja. Så det är väl därför då. Ja. Och sen finns det en till sån där som jag höll ju med Anders Lindberg här förut. Ja. Håller jag med Liberala ungdomsförbundet. De tycker vi kan avskaffa länsstyrelserna. För de säger så här. Länsstyrelserna har blivit elefantkyrkogård för tidigare generationers avdankade makthavare och en grogrund för korruption. Det är inte annat än att jag kan inte hålla göra med lite. annat än att hålla med. Nej, jag får nog lov att göra det. Ja, sen har ju Mackamyra kursa och nu ska det ju vara budgivning här. Och det är över 50, stora och små och en del privata, säger konkursförvaltaren till Svenska Dagbladet. Hon har en deadline idag. Det var det som var idag 2:00. Fan, då missar vi det. Oj då. Asch. Har du budat? Nej, det glömde vi ju. Och då ska det komma in ett indikativt bud. Sen kommer vi att granska vad de erbjuder och därefter bestämma vilka som ska få delta i en skarp budgivning, säger hon. Och då undrar jag, om alla andra jävla statliga myndigheter och alla andra som har någon form av makt här i Sverige, de är ju korrupta hela högen. Ska hon sitta och bestämma vilka som ska få delta i budgivningen då? Blir det hennes kompisar då, tro? Man kan undra. Eller kan det bli någon som hotar henne med något? Ja, det kan det också vara. Ja, jag undrar ja. Det gör vi hela tiden. Men här undrar jag inte. Mätning, minskat förtroende för partiledarna. Man kan undra, vad kan det bero på? Ja, det behöver man inte undra. Demirok hade inte förändrats någonting för honom i varje fall. För han var fortsatt i botten. Ja. Och så Neverending Story. Ja, Norfolk. Nu ska de alltså flytta från USA till Västerås. Ja, vi får väl ta hand om skiten. Ja, men jag tycker det är lite lattjo. För alltså de ska ha allt expertkunnande och möjligheter som saknar motstycke i västvärlden i Västerås. Ska de ta hit dem ifrån, var det Kalifornien de bodde nu? Ja. Ska de ta hit de människorna då, menar jag vet inte hur de tänker. Och så ska de börja betala skatt här, vilket de inte behöver göra i USA på alls samma sätt. Nej. Nej. De tar hit det för att vi ska betala notan. Jag tror du har helt rätt där. Nordea ska betala lite fickpengar till New York State Department of Financial Service. Säg DFS du, det blir bra. Det är lite fickpengar de ska betala dit, för de har hållit på att tvätta lite pengar och grejat. Jag tycker det är lite roligt. Misstänkta brott mot penningtvättregler perioden 2008 till 2019. Vad gjorde de 2020 framåt då? Skötte de sig då, eller? Ja. Klart de gjorde, de kom på bättre tankar. Ja. Ja. Har du. Sen har vi en liten film som faktiskt är lite intressant. Ja. Det är Operahuset, heter det så? Svenska Operahuset. Ja. Oscarsteatern var det. Oscarsteatern var det. Kika. There's a building that is named the Oscarian Opera in Operan. And just as a reminder, and to shine some perspective on this, remember that we have the Kleksinski Federal Building in Chicago, and they got to use power tools. They had proper construction training, and we were all here to see it. And that took us 14 years to build. So now let's go back to this opera house in Sweden. Apparently, there was an opera house before this one, which is absolutely insane. And this is the original opera house. But I'm just gonna go with it so we can destroy this narrative. This is where we're told, for the first opera house, that Sweden finally had their own opera singer because they found a music academy. So Sweden figured out what music was, and now they need a place to show it off. And here is where things get very interesting. At some point in 1775, construction began. While living in huts and without a power tool in sight, the Royal Swedish Opera was completed less than 7 years later. They supposedly knocked this thing out twice as fast as our civilization took to build this pathetic box. Den här lilla filmen är jätteintressant faktiskt. Vi har länk till den på vår telegramkanal. Jag kan rekommendera den här kanalen, för den är faktiskt... Det finns mycket intressant att grotta i där.
My Lunch Break heter kanalen. Men som sagt, vi har en länk på... De pratar om en massa sådana gamla byggnader och han rotar i vad han tror har hänt här i världen. Hade han någon teori om lyxjakten som gick under? Nej, det är inte riktigt hans grej. Nej. Men det är lite roligt det här att de faktiskt tar upp det här i svensk media. Att det är ett ovanligt väderfenomen. Det är nog klimatet. Det tror jag med. Och sen är det misstankar om prins Oscar som bekräftas nu. Alla ser samma sak på bilderna. Aj. Han tycker om att vara ute i naturen. Oj. Det kan inte vara bra. Kristersson får medalj av Ukraina. Han är hedrad. Han är ju dum i huvudet. Eller jag menar, det skulle inte jag vara. Ja, vi vet ju det är när man får en medalj. Ja. Inte så himla trevligt. Nej. Och sen tyckte jag faktiskt att det här var lite intressant. I och för sig det här är Epoch Times, men det är ju ändå lite mainstream. Det är ju ändå en svensk tidning. Ja. De faktiskt skriver om det här med de olika batcharna. Att det är olika mycket biverkningar beroende på vilken batch man har fått och så här. Ja. Jag tror inte att Aftonbladet eller Expressen har skrivit om det. Men så heja Epoch Times. Ja, det här behöver ju ut. This word is ear, which means this word is beer. No, it's bear. You don't see how. It's because it's ear with a B. Bear. That's why. Which means this word would be bared? No. Why would you think? It's bear with a D. Beard. Let's take a step back, okay? This word is bear, which means this word is fair. No, it's fear. You don't see how? Ear with an F. Fear. Which means ear with a P would be pear. No, it's pear. Remember bear? I guess I'm moving too fast. So ear with an H would be maybe hair? No. Here? And then if you add a D, heard? No, it's heard. You don't see how? It's here with a D. Heard. Which means this word would be hurt. No, it's heart. What would you think? Here with a T. Heart. You don't see how? No. Say has known in Norwegian. Har visst. And what about apparently? Visst. And what about if? Viss. And wise? Vis. And folk ballad? Vise. And the verb to show? Vise. And certain? Visst. And visa? Visum. And withered? Vissen. And the hand of a clock? Viser. So how do you say, he apparently has known that if white songs show certain visas, the withered hand of a clock is not shown? Han har visst att hvis vise viser, viser visse visum, vises ikke viseren. Då kör vi. Vi hade ju världens åskväder här igår. Och det skulle ju vara lite intressant att veta vad universum har att berätta om det. Var det ett äkta, vanligt, hederligt svenskt åskväder? Eller kom det från Tyskland? Nej. Eller var det stjärnornas krig där uppe? Eller var det en harp-konstruerad, alltså konstgjord på något sätt? Vad har universum att berätta? Det pinjar. Blåser ut. Vet vi inte heller om det är äkta. Ska vi se, ska vi kika. Men det blir bra. Det kommer blixten. Ja, blixtar och dunder. Magiska under. 8 bägare. Ermiten. Kungesvärd.
och 6 i bägare och dam i mynt. Okej. Ja, det första vi pratade om åskväder så att det kom. Tornet är vad det åskar på. Mm. Alltså det här var konstruerat. Det var konstruerat. Det är någonting man har pratat om, gjort ritningar på och det här har man skissat upp. Så det här var inte bara ett vanligt åskväder. Mm. Av någon anledning så har vi haft med oss våra, vad ska man kalla det för, övre jag eller våra framtida jag har varit med och planerat det här. Mm. Någon har varit med och planerat. Ja. Och tänkt att nu ska de få se den. Nu jävlar ska de få sig en åktur. Ja. 8 i bägare. Mm. Vänder sig bort från det här. Ja, det var meningen att det skulle vara lite otäckt. Men de fick inte in alla effekterna. Nej, det tyckte inte det var så otäckt. Det var lite häftigt var det. Ja, du var inte ute på altanen när det Nej, det var jag inte. Vi tyckte det var jätteotäckt, sa hundarna. Mm-mm. Men vi var kvar, för det var ju där flocken var. Mm. Kan det vara att det här är en vändpunkt i någon form av Star Wars? Alltså att det är planerat på något sätt. Vi får ta fler kort, känner jag. Mm. Ett typ av judgment som står ju för tutar i trumpeten, uppvaknande. För att handlar om att få folk att fatta att det här är nog inte riktigt normalt. Mm. Och så tänker jag också på den rubrik som faktiskt stod i tidningen då, att det var ett väldigt konstigt väderfenomen som tog den där båten. Jag menar, om man läser det och inte fattar att det var nog inte riktigt, att det inte var riktigt normalt. Mm. Mm. Varför skulle den ta just den båten? Jag menar, det är så konstigt att just den båten med just de människorna på tog den här väderfenomenet. Mm. Alltså, ja. Mm. Det är nog lite Star Wars. Ja, det kan vara så. Ja, men faktiskt. Ja. För det här är ju good military card. Mm. Brukar de säga att tanterna vill lyssna på. Och rättvisan. Mm. Ja. Han har ju också ett svärd. Justice har ju också ett svärd. Ja, just det. Ja, han står ju också för ord och tankar. Och rättvisa. Mm. Han har sin våg där. Mm. Vi får lite sakta pö om pö och vi går emot en seger. Det här är ju helt fantastiskt. Det är en liten nystart. Ja. Ekonomiska systemet är härnäst. Kanske det som Jag tycker inte om det monetary system. Nej. Ja, men då var nog inte känslan helt fel. Att det här var fan inte någonting som var riktigt vanligt och verkligt. Det var nog lite mer... Alltså blixtarna gick ju på horisontala. Det var ju streck. Det Harp. Ja, någonting sånt. Ja, ge mig fan på. Eller kanske de åkte med sina... Du vet. Ja, 80% är ju man-made. De kanske var där uppe och slogs, vem vet. Ja. Bara ett vanligt svenskt åskväder var det Nej, inte. Nej, det var det inte. Nej. Och det vart bra. Ja. Hörni, ja. Tusen tack för alla goda fina kommentarer. Och nu ser vi fram emot en fin höst. Ja, utan extra insatta åskväder. Det vill vi inte ha. Ha det bra. Ha det gott, hej då.